Jonathan Davidsson, en av de som gjorde mål för Djurgården ikväll. Hur kändes det här då? Ja, men det kändes såklart jättekul att göra mål. Det är det roligaste som finns i hockey. Och vinna matcher. Så, jag gjorde inte så många förra året, så det är kul att börja med en kasse på försäsongen. Mm. Och sen att vi lyckades inte vinna, men det är, straffar kan gå lite vilket som. Men ja, det är som sagt försäsongen nu, så ser en knapp över dem. Hur har den här försäsongen varit för dig då? Den har varit jättebra. Det började med att jag var borta i Columbus på camp, på deras development camp. Och ja, det gick väldigt fint och jag fick positiva intryck därifrån. Och kom tillbaka till Djurgården och kände mig i bra form. Och så har jag fått spela mycket ihop med brorsan då. Och nu på slutet har de splittrat oss lite, men det har gått väldigt bra. Det har varit många matcher och vi har två matcher kvar nu. Och ja, vi har vunnit 3 av 5 tror jag i alla fall. Men vad tog du med från den här utvecklingskampen där i Columbus då? Ja, men väldigt mycket. Det är en liten annan hockey där borta. Och man får samtidigt en inblick av hur NHL-spelarna lever. Och kanske titta lite på isen, hur de ser ut och försöka ta efter. Och ja, på något sätt kanske ta med sig något som kan göra så att man kommer dit ändå. Säg någonting som du tog med dig då? Ja, men att man vågar hålla i pucken lite. Och istället för att bara nafsa i vägen. För det kan alla göra liksom. Så man måste göra något bra också. Nu fick du spela med Peppe Lund och Andreas Engqvist mestadels. Hur är det att spela med dem? Otroligt kul. De båda är rutinerade och otroligt spelskickliga. Och gillar att, ja, men som jag säger, att hålla i pucken och inte kasta i vägen. Så det är kul att man kan... Det går bra att lita på dem liksom och kanske hålla en yta på bortre sidan istället för att kanske gå närmare och hjälpa dem. För jag vet att man får pucken om man visar sig. Vad tänker du att du ska ha för roll i Djurgården den här säsongen då? Jag skulle vilja ha en offensiv roll där jag kan kanske utnyttja min snabbhet och ja, att jag gillar att utmana och ja, men bidra offensivt. Och jag tror att det är det som... Ja, vi kanske behöver lite edge liksom, och jag är ung och utvecklas varje dag. Nu fyllde ju 20 i mars, så nu är du inne på din första riktiga seniorsäsong, yes. Om man ska säga så. Då höjs ju kraven också. Absolut, ja, men det är jag medveten om och jag vet att jag kan spela väldigt, väldigt bra när jag har bra matcher. Och det gäller att snäppa upp och ha sådana matcher hela tiden för att ta nästa steg liksom. Vad sätter du för krav på dig själv då? Jag har jättehöga krav på mig själv. Så, men jag ser samtidigt inte kortsiktigt, utan jag måste också tänka lite långsiktigt. Att jag gör bra träningar varje dag. Så det är det som kommer ta mig långt i längden. För jag menar, alltså, det är en sak när man är så här talang och man är junior. Och man kommer undan lite med att ja. Har man en dålig match så är man ändå bara en fortfarande junior. Men ja, nu... men så upplever jag inte. Så har det inte varit... Nej, inte i Djurgården i alla fall. Där sätter de samma krav på alla, kanske lite hårdare på juniorerna till och med. Eftersom det är ofta vi som kanske avgör lite grann mot deras juniorer i andra laget. Om vi är bättre eller sämre än det laget. Så det hänger mycket på oss. Så det är bra att vi har höga krav på oss också. Om du jämför med förra året, vad tycker du att ni gör bättre nu jämfört med hur spelet såg ut förra säsongen? Vi fokuserar väldigt mycket på isen i år. Kanske inte lagt lika stor kraft på fysen. Det gjorde vi under sommaren i år istället. Och sen har vi ett lite annorlunda spelsystem där vi sparar lite mer kraft och kan tugga på lite mer. Så ja, men det har varit effektivt hittills och vi jobbar på det. På vilket sätt skiljer sig systemet om du ska utveckla det lite? Det är, ja, men förra året så öppnade vi upp lite för hål bakåt och det gör vi inte i år, utan vi är lite tajtare och samtidigt när vi har lägen så går vi. Det kändes ju, jag vet att även Robben har sagt lite det, att de kanske satte på ett system som inte riktigt alla var redo för. Ja. Hur tycker du att det ser ut nu då? Nej, men det här systemet köper jag och alla andra definitivt. Det sparar lite mer kraft som jag sa. Det är ändå 52 matcher, så man måste vara pigg i alla fall många matcher.
Så ja, men det är väldigt positivt. Mm. Hur var det att möta Luleå då, tycker du? Ja, men Luleå är stora, rätt tuffa. Men de var duktiga, men jag tycker att vi gör en bra match och vi känner starka. Så det var roligt att möta dem. Jag tror vi kan knäppa dem i serien. De har ju fått in Bulan också, som han vill ha väldigt hög press och få med sig hela laget, ja, och allting. Och de är inte riktigt där än, tycker jag. Men de har ju ganska bra... De ökade trycket genom matchen, kändes som. Ja, men de var lite starkare i andra än första. Det var det jag märkte. Så ja, men jag tänker inte så mycket på motståndet. Kör bara vår grej. Det känns som att ni tappade lite i takt med att de ökade trycket också, eller? Vi hade ett par utvisningar som vi måste få bort. Och det straffade oss också. Så då får de momentum också. Jag tror att du får fortsätta spela med Peppe och Ante, eller var det tillfälligt nu? Vi får se. Det tar en dag i taget. Så Men har du tränat mycket med dem, eller? Nej, jag har tränat mestadels med brorsan. Så det har varit de senaste dagarna med de här två. Så vi får in en ny gubbe nu också, Bork. Så vi får se vad han tar plats. Men det gäller bara att göra så bra man kan varje dag. Du som har sett den, hur ser den ut, den Bork? Eller Burken, som jag tänkte att jag skulle kalla honom i fortsättningen. Vi har ju bara träffat och hälsat lite på honom. Han var med på isen i morse, men han ser pigg ut. Alltså. Han ser pigg ut för att vara... Han är ändå 36. Så det är ingen 36-gubbe som vi har fått in. Liksom. Han kommer bidra väldigt mycket.